Hejsan! Idag tänkte jag göra en Art Journal-sida med mina kreativa mål för år 2021. Jag brukar göra det, någon av mina första sidor för året. Här ser ni en sida från 2019. Och där vill jag börja med jellyplate, akvarell, ansikte, album, collage och kalligrafi. Och det konstiga är att många av målen fortsätter liksom år från år. Här har vi 2020. Innan pandemin drabbade oss så hade jag lite mål. Jag tyckte att år 2020 skulle bli lite ljust, fast det är ändå med grått. Jag tycker att rosa och grått är snyggt ihop. Kalligrafin kom med, akvarell, jellyplate, ansikte. Jag gjorde ju lite av det 2019 och jag har gjort det 2020 också. Men kanske inte tillräckligt mycket för att jag ska känna att jag är bekväm med det. Ansikte börjar jag bli bekväm med, likaså akvarell. Och så lade jag till abstrakt. Jag tycker nämligen om att titta själv på abstrakt konst. Och det är väldigt roligt att göra det också. Så det var 2020 och jag tänkte då lite nya mål, eventuellt lite gamla som följer med även in i 2021. Jag brukar ju ta tejp runt om mitt papper så blir det en vit, snygg ram. Och för att göra den lite mindre klistrig så att det är lättare att få bort den så brukar jag ta antingen på armen så här. Eller man har kläder. Blir det lite mindre. Och sen har jag en bit baksidan på ett kollegieblock eller någonting. Så jag fortsätter så här med tejpen runt om. Och sen börjar jag med papperna. Och under tiden får ni lyssna på lite musik. Thank you.
Då var min sida klar med mina mål, kreativa mål för 2021. Fortfarande det här med doodling. Jag tycker det är jättejobbigt. Abstrakt tycker jag fortfarande är spännande och vill prova mer. Porträtt. De andra åren har det stått ansikte. Men i år tänkte jag försöka mig på att rita riktiga människor, riktiga ansikte. Och gärna då så att man ser vem det är. Jelly plate. Måste jag testa mer. Och så har jag skrivit glue book. Det är ju nästan samma sak som collage. Bara det att man gör den i en journal eller någonting sånt här. Och jag brukar ju ha ram runt mina första sidor där med målen. Så nu gäller det om jag ska ha vit ram. Det blir snyggt, det blir ljust och fint. Eller ska jag ha svart ram? Jag gillar ju svart ram. Det får liksom färgerna till att poppa. Så jag tror nog det blir svart ram för detta här året. Tack ska ni ha för ni tittade. Vi ses i nästa video. Hej då!